Nyttjandet av hälsodata, appliceringen av AI är ju heta ämnen. Vilka förutsättningar krävs egentligen för att få det att funka? Flera förutsättningar samtidigt skulle jag vilja säga. Dels så krävs det förstås människor som kan detta och inte bara ur ett IT-perspektiv utan liksom ett nyttjande perspektiv. Vad ska vi ha det till? Men sen är det såna krassa saker som data. Vi behöver massa data och vi behöver användbar data. Vi behöver beräkningskraft, datorer. Vi behöver jurister som kan precis det här. Vi behöver en ledning som förstår varför man ska stödja den här typen av data. Så att det krävs ett helt litet potpurri av komponenter kan man säga. Ja, och det nämner ju här den specialiserade juridiken. Och det finns ju en avsaknad av domstolsbeslut. Hur tycker du att man ska tänka där? Det ligger i sakens natur att det inte finns några domstolsbeslut när det kommer ny lagstiftning. Samtidigt så vill vi ju använda lagstiftning som kommer så snabbt som möjligt, och det vill ju lagstiftarna också att vi ska göra. Och det man får göra i väntan på vägledande domstolsbeslut, det vet man ju aldrig när eller ens om de kommer, det är att man får försöka komma överens om hur man tolkar den lagstiftning som finns. För att jag tror att det är få som vill sticka ut hakan och chansa ensamma och säga men det var nog det här som lagstiftarna avsåg. Utan det gäller att ta de smartaste, kunnigaste människorna och sätta dem i ett rum, lite som en påvekonklav. Och så får de komma ut när de har släppt ut vit rök och tyckt till efter bästa förmåga. Det är väl där vi är ungefär. Och den tekniska utvecklingen går ju supersnabbt. Hur kan vi få kompetensen att takta här? Ja, det där är ju en utmaning, för det är så många som vill ha den där kompetensen också. Det är många som drar i de nya kompetenserna som kommer ut från högskolan. Det är näringsliv men också offentlig sektor och staten som behöver den här kompetensen. Och det där blir ju frågor om lönenivåer och så, men det offentlig sektor kan erbjuda, och inte minst vården, det är ju faktiskt väldigt meningsfulla arbetsuppgifter och väldigt mycket data att jobba med. Och det är inte alla sammanhang där det de här komponenterna finns. Så att vi kommer att behöva samarbeta med högskolorna och universiteten och berätta från vårdsida vad är det för kompetens vi behöver, vad ska de vara till, och så får man bygga utbildningskapacitet i Sverige för detta. Det kommer att ta ett tag, så vi kommer att ha brist en tid till. Men ni har kommit långt i Region Halland. Hur säkerställer ni användarfokuset när ni jobbar på? Genom att blanda in användarna från början och utgå från vad det är vi ska lösa för problem. Alltså vi pratar både om klassisk bottom-up och top-down-strukturer där det kan vara en enskild hjärtläkare som säger ska jag kunna ta ansvar för den här populationen, den här gruppen av människor som lever med hjärtsvikt, så behöver jag förstå detta och detta, och jag behöver också för att kunna agera i tid förutspå de här sakerna. Och då får vi bygga förmåga kring det, och det är en jättespännande resa, för då möts IT, data, klinik, läkare, sköterskor, alla börjar prata med varandra, och då uppstår det första intressanta, att man inte förstår varandra för man använder olika språk helt enkelt kring samma sak. Så att det här är en kulturresa, men det hela går ut på att få människor att prata med varandra över kunskapsgränser. Och ni har ju kommit så långt att ni till och med kan se klimatpåverkan av olika patientresor och göra en hel del prediktiva slutsatser. Vad är nästa steg för er? Att bygga ihop oss ännu mer som ett gemensamt ekosystem. Vi har ju fortfarande en organisation som är av klassisk natur. Vår stora utmaning är ju den demografiskt drivna utmaningen med många människor, allt fler som kommer behöva leva med fler sjukdomar samtidigt, och då handlar det mycket för oss om att hur ska vi möta de behoven och anpassa även de förmågor vi har byggt till de nya behoven som dyker upp då. Så att det blir ingen revolution utan en evolution, men vi har hållit på väldigt länge och vi ska ju hålla på rätt länge till har vi tänkt.